Drifting, den mest växande motorsporten idag. Det som startade i Japan, men nu har slagit igenom världen över. Drifting är en bedömningssport. Man kör matcher 2-2 under kontrollerad sladd. Målet är att den jagande bilen ska kopiera den ledande bilens linje, vinkel och stil. Man ska ligga så nära varandra som möjligt. Man kör två åk i varje hit innan en går vidare. 2018 kör vi 5 deltävlingar med start på bilsportmässan på Elmia i Jönköping. Dit väntas 75 000 besökare. Elmia har på de senaste åren blivit synonymt med toppdrifting. GTR Motorpark utanför Eskilstuna är nästa anhalt. Där når vi 70% av Sveriges befolkning inom en radie på 35 mil. Det är den mest kända driftingbanan i hela Sverige. Inför 2018 storsatsar vi på media. Livestreamen utvecklas ihop med bedömningen. Upplevelsen på plats blir ännu mer intensiv och startfälten, de är redan nu överfulla. Bilarna är extrema. Mellan 700 och 1000 hästkrafter är inte ovanligt. Det är snabbt, det är show och det är publikens absoluta favorit. Nästa stopp blir klassiska Mantorp Park. Där kör vi nu en helt ny del av banan med mera och tajtare kurvor. Sundsvall håller i finalen i september. En mycket rutinerad arrangör som alltid levererar tävling på absolut högsta nivå. Nytt för 2018 är Skara. Där tar vi tillsammans med kommunen och Skara Sommarland driftingen in till stan och in till publiken. Vi öppnar för sponsorer och samarbetspartners för att tillsammans med er ta svensk drifting in i den absoluta världseliten. SDC med Drifting SM 2018. 80 förare, 5 städer, 150 000 besökare, 1,5 miljon tittare på nätet. Nu kör vi!